Vi i Sverige har mycket att vara stolta över. Vår fria och vackra natur. Revolutionerande och kreativa innovationer. Vår musikexport. År av hårt arbete för mänskliga rättigheter och fred på jorden. Nobelpriset. Och vår globala export av svenska vapen. Vi kan ingå i ett helt system, ett system där man så att säga luftförsvarar ett helt land. Vilket innebär att där man inte har luftvärnsskydd motsvarande, där kan man sätta in de här F-16-planen. Och sen kan ju F-16-planen användas både defensivt och offensivt, vilket innebär att gör man någon större strategisk offensiv i framtiden så kommer F-16-planen kunna spela en stor roll genom att helt enkelt bekämpa de luftfarkoster från rysk sida som skulle försöka stoppa den här. Ja, det som är bra med F-16-planet är ju det att man kan utrusta det med många olika typer av vapen. Dels självklart vapen för att bekämpa andra flygplan och även då robotar, missiler i luften. Det enda man inte kan bekämpa idag av det som Ryssland använder, det är de ballistiska missilerna, vad jag vet, som då har för kort tidsspann helt enkelt för att F-16-planen ska vara på rätt plats vid rätt tillfälle. För Ukrainas del så kommer det självklart att öppna möjligheter att kunna ha vissa av de här planen då till exempel på reparation och för uppdatering motsvarande i en så att säga lugnare miljö utomlands utanför krigets Ukraina. Och det självklart kommer att vara en fördel. Men jag ser fortfarande att de flesta planen, när planen ges ut på stridsuppdrag, så kommer de antagligen starta från ukrainska baser. För det handlar om avstånd och det handlar också om tillgång till ammunition motsvarande som antagligen kommer att finnas i Ukraina.